Olika typer av nuggetsätare. Den snabba. Tjuven. Den försiktiga. Så. Den som skalar. Visst du att det blir så mycket godare om man skalar nuggetsen och sen äter köttet efteråt? Alltså, så mycket godare. Mm, skopan. Ja, men det här känns som en rimlig mängd dipp. Dubbeldipparen. Först tar man chili och så lite tryffel på det. Mm, alltså perfekt kombo. Och så psykopaterna. Av alla dipper jag kan kombinera den här med. Cheddar.